Haval Khalil. Hur ett vilselett gatubarn som levde i fattigdom blev en av Sveriges största artister. En historia om ett barn som växte upp i mörker och misär. Hur en person som borde ha dött överlevde. Hur en person som borde ha ruttnat i fängelset flydde. Och hur en person omvandlade kaos till miljoner. Året var 1995, 16 maj, och ett nytt liv kom till jorden. Föräldrarna bestämde sig för att kalla barnet för Haval, som betyder kamratskap och gemenskap på latinkurdiska. Kamratskap och gemenskap skulle vara passande för Haval, men inte på det sättet hans föräldrar hade tänkt sig. Haval redan som liten hade en väldigt problematisk barndom. Tills Haval fyllde 9 år gammal så hade han faktiskt en helt normal barndom. Men detta ändrade sig när Havals föräldrar började bråka med varandra. Hur var det i skolan? I skolan, jag var duktig, jag var tidig med typ allt. Alltså, jag lärde mig läsa redan i dagis. Jag var tidig, jag tänkte mycket, jag lärde mig räkna matematik och såna grejer. Det var typ i 3:an någon gång som det började dippa. Mamma och pappa fick mycket problem, du vet, de skilde sig. Och sen det var där det började. Jag slutade gå in på lektionerna, jag stannade kvar på fotbollsplan. På lektionerna fanns ingen energi. Och relationen mellan hans föräldrar fortsatte att vara turbulent tills dagen kom där de skilde sig. Det var från och med den här dagen då Havals dumheter verkligen eskalerade. 18 bast inlåst, klass 1. Mamma, ingen student eller klassfest. Det är skitsamma, ändå på gatan jag lärt mest. Låt mig stanna, haganen och gussen spänner fast min väst. Ett barn med splittrade vänner. Och nu efter skilsmässan hade Havals pappa flyttat till Rinkeby, där Haval hittade fler problematiska ungar precis som honom, där de kunde göra dumheter tillsammans. Det ledde till att Havals rånande blev större och större. Kände du samhörighet med dem eller? Det är klart, ja. Det är klart. Det var mycket skrika mig, drog åt mig mycket uppmärksamhet, hitta på idiotgrejer hela tiden. För att nu är vi fortfarande 14-15 års åldern. Sen flyttade ni till Skarpnäck. Vad hände då? Grejen var i Husby. Polisen blev inblandad där när jag var 13-14. Vi åkte fast för narkotikabrott och rån. Och morsan flippade från mig, det är för tidigt på såna här grejer. Så hon la fett med press på SOS och såna här grejer. Så de fixade en lägenhet åt oss i Skarpnäck. Jag kommer ihåg också under den tiden min morbror blev dödad. Så vi fick bo hos farsan extra länge då, jag kommer ihåg. Jag visste inte varför det här var. Då jag också började skeva ur i skolan, du vet, jag blev orolig. Det tog ett par veckor innan mamma återhämtade sig och grejer. Så det var den tiden som formade den här vägen jag skulle gå. Problem efter problem ledde till att Haval fick flytta hemifrån och flytta till ett behandlingshem istället. Detta lämnade såklart Havals föräldrar, speciellt hans mamma, i ruinen. Hon som hade krigat så hårt att Haval skulle få en bra barndom, men i slutet av dagen gick allting så snett. På tal om misslyckande måste vi prata om den här skiten Cook Islands. Den här lilla skiten Cook Islands har snart en befolkning på 10 000 och de växer snabbt alltså. Prenumerera så vi kommer till 10 000 prenumeranter innan de når 10 000. Vi kan inte låta dem nå 10 000 först alltså. Det går inte. Ni tittare, visar makt och prenumerera på kanalen. 29 mars 2014. En tidig förmiddag ser arbetare i guldmedelsbutiken i Oslo en röd Audi med 4 passagerare. Kamerorna ser att dessa män är maskerade och det sägs att en av männen ska ha haft en AK47. Arbetarna samt kunderna blir förståeligt väldigt oroliga medan gärningsmännen kommer närmare och närmare. Helt plötsligt sparkar de upp dörren och alla i butiken får panik. Kunderna som fanns i butiken flydde i panik. Gärningsmännen avlossar 2 skott med sina automatvapen. Och med hjälp av kofötter som de tagit med sig slår de sönder glaset och fyller sina väskor med guld. Rånet går väldigt snabbt och på bara några minuter var rånet klart. De satte sig fort tillbaka i den röda Audin och gasade ifrån brottsplatsen. Polisen hann inte ens komma till plats förrän gärningsmännen hade flytt. På utsidan kan det se som att rånet var lyckat, men längre än det här hade de inte planerat. Gärningsmännen lyckades fly, ja, men på bara några dagar hittade de samma Audi utanför en lägenhet.
Med hjälp av denna nyfunna Audi och DNA på brottsplatsen så kunde de spåra gärningsmännen. Och det visade sig att en av gärningsmännen var svensk och misstänks ha varit en person vid namn Haval. Eftersom Haval var en av de misstänkta så blev han häktad ganska fort. Och efter flera veckor av krigande så erkände Haval till slut sin delaktighet i rånet. Vilket ledde till att Haval fick sitta på en norsk anstalt. Till slut jag torskade i norr i fängelse. Tiden som Haval satt inne kan för Haval känns som slutet på världen, men i verkligheten så var det ett av de bästa sakerna som kunde hänt Haval. Då det var under fängelseperioden som Haval fann islam och hittade sin raptalang. Tack vare fängelset blev han nu en ny människa och han hittade en rapkarriär som han skulle kunna köra med när han kom ut. Vilket han gjorde. När Haval kom ut började han med musiken för att se vart det skulle ta honom. Minnen han har, vägen han tar, sättet han wastade bort sina dagar. Jag ska man kan tro att han aldrig varit barn. Vet allting om orten men inget om stan. Grabben är fuckad, grabben är gone, han är förlorad. Han har inget arbete, han har ingen skola. Grabben är hel, grabben gjort fel. Han gjort sina para, han gjorde sin del. Stupinhet är kort, så grova brott. Han bränner sin ilska, han bränner ett skott. G4S, Romistransport. I oktober 2019 släppte Haval sin första singel, Klass 1. I trappan vi trycker och klappar i kör. I trakten de tycker vi grabbar förstör. Behövs ingen nyckel, vi måste ha din dörr. Jag jobbar så frugan och grannarna klagar. I porten det kutt och det luktar som fan. Jag har gjort samma skit här i år och i dagar. Försvara min marknad med ungar och garn. Jag vet att Trots att det var Havals första debutsingel fick låten en stor uppmärksamhet och musikvideon fick snabbt över 1 miljon visningar. Tack vare Havals unika sätt att rappa och hans riktiga bars blev han snabbt ett under inom svenska rapbranschen. Havals första låtar som Klass 1, Caravan har idag flera miljoner streams. Tack vare hans rapkarriär så träffade han nu en ny rappare vid namn Einar. Dessa två blev väldigt snabbt nära vänner och de umgicks väldigt mycket med varandra på fritiden. Under flera månader så festade de tillsammans och gjorde till och med låtar tillsammans. Diskutera inte något, du vet själv vad folk har fått. Ey, min broder han gick bort, nu vi måste bränna skott. Efter att sanningen såg något, vi är så hårda, borde göra hårdrock. Hon lite svår, men hon är kåt och och jag fick en våt och okej, jag ger upp, jobbar alltid, hämtar din last, hämtar din keys. Det är inget snack om vi möter på gris och Under samma period så var Haval misstänkt för att ha kopplingar till det kriminella nätverket Vårby-nätverket. Ett nätverk som vid den tiden ville Einar illa. Vårby var misstänkt att ha fått betalt från anonyma från Dalen för att misshandla Einar. Deras intentioner än idag är oklara. Enligt spekulationer så anses Haval ha varit närmare vänner med grabbarna från Vårby än Einar. Vilket ledde till att Haval använde sitt nära band med Einar för att lura ut honom till en fälla. Varför Haval gick med på detta är oklart, men rena spekulationer säger att Haval var skyldig grabbarna från Vårby och denna hjälp var ett sätt för att betala tillbaka. Då tänkte jag be dig om du berättar då vad det var som hände den 14 april. Klockan har blivit runt 10 på kvällen, Nils kommer och då en av dem säger, kan du be honom komma hit, jag behöver prata med honom. Jag sa okej. Så jag träffade Nils. Då det är en person som säger till Nils, du har ett till problem och jag tycker att vi ska ta tag i det nu, du och jag. Jag tycker att vi åker dit och löser det här. Det är ett litet problem men det kommer växa om inte vi gör någonting åt det. Jag åker med dig, vad tycker du? Nils sa ja. Han och Nils börjar gå några steg mot bilen och jag märker att Nils vänder sig om och gör han gestikulerar med kroppen på något sätt. Jag tyder det som att han är osäker och jag frågar honom, vill du att jag följer med? Och han säger ja. Jag tänkte okej, jag ställer upp, jag följer med. Jag vet inte vad det här problemet handlar om. Jag vet inte vad det är för folk det här är. Som jag förstod det på plats så skulle det vara någonting bagatellartat. När vi kommer till platsen, vi möts upp av några stycken. Och de säger kom vi går. De säger bara du och Nils till en person. De säger du får stanna i bilen, säger de till mig. Så okej. Jag sitter i bilen, jag pillar på min telefon, jag kommer ihåg jag rullade en joint och jag röker upp den. Det tar lång tid, 35-40 minuter. Jag tänker vad händer? Jag börjar bli lite orolig så jag hoppar ut ur bilen och jag börjar gå i riktning som jag såg att de gick. Och då jag ser att det står lite yngre killar placerade lite här och där. Så jag tar tag i en av de här yngre killarna och jag säger, hörru, ta mig till de andra nu.
Så han visar mig till en port och det står någon i porten. Jag kliver in och helt plötsligt jag hör en dörr öppnas uppe i porten. Och jag ser att en person kommer och han har maskering, så jag tänker att han måste vara vart de andra var. Så jag frågade, är de där? Och han sa ja. Jag klev in i en lägenhet. Jag stängde dörren bakom mig. Och jag möts av att det står 3-4 pers framför mig. Ingen som jag känner igen. Och jag frågar, vart är Nils? Och de säger, han är på toan. Efter någon minut, kranen stängs av och Nils kommer ut. Då Nils får sin mössa och sin axelväska. Och vi går ner. Vi går till bilen. Så jag satte mig fram i bilen. Vi åker. Till slut vi hamnar i Enskededalen. Och det är allt som hände den 14-15 april. Det var sent på kvällen och Haval förde Einar till en lägenhet för att chilla. Allting är som vanligt när helt plötsligt grabbar från Vårby-nätverket dyker upp och kidnappar rapparen Einar. I den här lägenheten blir Einar slagen, misshandlad, hotad till döden och brutalt förnedrad på sociala medier. Konstigt nog efter kidnappningen började ett potentialt beef mellan Einar och Haval. Prata ut, alla vet, para en macklack, varför pratar du? Skippa snacket och lyssna på lilla Sven. Jag säger jag älskar min mamma men aldrig lyssna. Jag står bland stil, jag glider ut i hela Stockholm. Jag är i min bil, det är sant det du hörde någon gång. Jag har tagit kniv, om du vill bete dig som dem. Jag kan ta till, Vet inte deras gus, visa mig göt. De vet inte om vilka vapen jag köpt. You bitches don't want war with us, yeah. You niggas don't want war with us. Från början var Haval inte en av de misstänkta. Havals karriär fortsatte som vanligt. Haval släppte stora hits som Kandahar, Gurera under samma period. Låtar som streamade miljoner och gjorde Haval till... Efter många år av grinding så lyckades Haval äntligen med musiken och hade funnit en karriär som han skulle kunna leva. Trots denna blomstrande karriär så var Haval fortfarande inblandad i kriminaliteten. 2020 var ett stort år för Havals karriär, där nästan alla hans låtar blev till hits. Och låtar som Kontrollzon, Punkt 357 fick 45 och 19:e plats på Sveriges topplistor. Ingen trott på mig, man tror hela mitt liv vart en rättegång. Grisar med kamera tar kort på mig. Paparazzi jag fintar och lämnar dem. I spegeln det skiner något stort om mig. Haval började nu sakta bli en svensk rapikon, men problemen slutade absolut inte här, utan det var från och med denna tidsperiod där problemen växte ännu större. Misstankar kring kidnappningen började sakta dyka upp. Människor började spekulera. Folk som youtubaren Big Drippa grävde och hittade information i dessa rappares musikvideos. Polisen hade redan hållit på med en utredning sedan kidnappningen i flera månader, men hade inte kommit fram till något större bevis. Polisen tog Big Drippas spekulationer och hans kopplingar hjälpte polisen att komma fram till svar. Kort därefter blev Haval häktad för misstanke att ha varit inblandad i Einars kidnappning. Det hade passerat några månader sedan kidnappningen och Einar brann på insidan. Vad än han nu sa på sociala medier så mådde han inte bra efter kidnappningen och hans sug för hämnd växte större och större efter varje dag. Men eftersom Haval nu satt häktad för kidnappningen kunde Einar inte komma åt honom. Men där fick Einar en idé. Någonting som skulle ge Einar den här hämnden som han så gärna ville ha. En man i 20-årsåldern sköts ihjäl i ett bostadsområde i Kista i natt med flera skott. Enligt uppgifter till Expressen är han nära anhörig till en person som står åtalad i det stora Vårbymålet. Mannen sköts med minst 3 skott och dog på platsen. Enligt polisens presstalsperson Ola Österling så ska man ha gjort någon form av konfrontation med målsägande och skjutit honom utomhus och därefter lämnat området. Det var strax innan 3:00 i natt som larmet kom om den här skottlossningen. Polisen de jagar nu en eller flera gärningsmän som sätts fly från platsen och har inlett en förundersökning om mord.
När polisen kom fram börjades livsräddande åtgärder, men han konstaterades vara död på plats. En eller flera gärningsmän ska ha flytt brottsplatsen efter skjutningen. Polisen utesluter inte att det här har rört sig om en skjutning kopplat till gängkriminalitet. Det visar sig att den skjutna mannen som nu avlidit på plats var Hawals lillebror Dara. Var Einar bakom det här? Kan det här vara Einars hem? Enligt spekulationer så är det som är det mest sannolika. Under mordet satt Hawal fortfarande häktad och kort därefter fick han en döm. Polisen dömde Hawal 14 juli 2021 till fängelse i 2 år och 6 månader för medhjälp till människorov och rån av Södertörns tingsrätt i rättegång mot Vårbynätverket. Domen överklagades och fastställdes i februari 2022 vid Svea hovrätt. Den person som blev kidnappad var konkurrerande rapparen Einar. Efter hela denna händelse så visste Einar att hans liv var i fara. Enligt källor ska han ha tagit pengar från sin rapkarriär för att köpa skyddsvästar och flertal vapen. Men tyvärr räckte detta inte till. Einar förståeligt lågt under en längre period och åkte till bland annat Marbella. Han försökte vara så försiktig som möjligt, men detta räckte inte till. Einar hittades död oktober 2021 med skottskador i magen och huvudet utanför sin port. Framför Hawal finns det en karriär som kommer betala in miljoner i lång tid framöver och han har en fru och en dotter som väntar på honom hemma.